jag sträcker mig precis innan. Ja, precis. Kände innan håret där drog. Ja, men hej och varmt välkomna ska ni vara till O-ringen TV. Jättekul att ha er med. Vi är ju ute i Nosten nu igen och vi har med oss Viktor. Tjena Viktor. Tjena Simon, kul att träffas. Vad är det vi ska kika på för någonting idag? Jo, men idag så ska vi springa en gul sträcka. Det är ju då för HD12 och de lättare banorna som man springer på O-ringen. Vi kommer dela upp sträckan i 3 delar. Där vi kommer pausa och gå igenom vad är det som kommer utmana löparna. Ska vi ta och kika lite på sträckan också? Ja, men självklart. Vi har här 2 alternativ. Ett är lite lättare där man följer den stora stigen och svänger in på fortsatt en ganska stor stig då. Det är ett lite tydligare ledstegen på det alternativet och lite lättare då. Sen har vi då det lite kortare alternativet men som också är lite klurigare. Där vi kommer att testa att springa idag. Det kommer vara 3 stycken pauser vi kommer ta och dela upp den i 3 delar sträckan för att visa upp de klurigheterna som kommer möta löparna. Vi kommer först stanna vid stigförgrening och gropen för att sedan ta oss vidare till den lite större stigen som passerar vår mindre stig som vi löper på. Där är flera stigar som löper om varandra. Där är det viktigt att hålla tungan rätt i mun, kolla på kassan och välja rätt stig. För att sedan då avsluta då med sista stigförgreningen innan den större stigen så att vi kommer rätt till den stora stigen så vi vet hur vi ska svänga och komma direkt till stenen då som är kontrollen. Ja, vad bra. Men nu står vi faktiskt här vid starten. Så då säger jag bara till dig att det är dags att sticka iväg. Ja, men tack. Nu kör vi. Så. Ska vi in på den lilla stigen. Här var den. Vi gör just nu att vi börjar till stigen och vi letar till vänster hela tiden. Här börjar närma sig till vår lilla grop som vi letar efter. Och här nere ser vi gropen. Ser vi den här nere. Och då vet vi att strax då svänger en stig ner till vänster. Ser vi här framme. Men vi ska följa stigen som går till höger. Som ligger rakt fram här då. Så då gör vi det. Fortsätter på. Och nu kommer vi fram då när vi närmar oss den större stigen här borta. Har vi en plan för det. Så vi passar kartan som man inte ska göra. Kolla kompassen. Och veta att vi ska gå på första stigen lite lätt till höger också. Kommer ligga. Och här kommer stigen då. Kollar vi på kompassen, det är viktigt. Vi ska hålla rätt, vi ska hålla lite till höger. En stig går rakt fram, där vi ska ta. Och även stigen som går ner till vänster som man skulle kunna välja fel på då. Men nu ska vi ta rätt stig och det är den här rakt fram. Så vi fortsätter springa på. Fortsätter kolla kartan att allt passar såklart. Och nu börjar vi närma oss här. Nu har vi gått igenom den här kurvan då. Då börjar vi närma oss här när vi ska kliva upp. Och jag tänkte ta till höger här när vi kommer fram. Ser vi här då att har en stig då som går upp till höger och en som går ner till vänster. Och vi ska gå i högra ringkanten. Går vi upp här för att få den enkla ingången med gula höjden och
nedförsbacke till kontrollen. Man kan se här att det är lite stråk. Nu ser vi gulhöjden här framme och den stora stigen. Svänger jag vänster. Ner här. Nu börjar vi närma se stenen här. Jag har gjort det nu några sekunder. Så kommer kontrollen sitta här bakom. Det gör den. Sådär. Och vi är framme. Ja, men det gick ju fint, eller hur? Ja, men det gick väldigt bra. Det var lite smålurigt bland stigarna. Ja, men det var det. Men så länge man verkligen tar sig tiden och kollar kompassen och tar rätt riktning vid stegfördelningen så löser man det. Mm. Och det fanns ju tydliga föremål också som man kan checka av. Ja, men exakt. Första delmomentet vi hade där hade vi den stora gruppen där. Och det är mycket enklare just i stegfördelningen att välja rätt väg istället för att vara lite osäker då. Mm. Ja, om man ska ta med sig någonting från det här idag då, vad är det man ska tänka på? Ja, så idag så ska man verkligen försöka ha med sig kompassen i stigfördelningen och dela upp sträckan på ett tydligt sätt. Där kommer du kunna göra mycket tid på O-ringen. Bra. Då vill jag tacka dig, Viktor, för att du har varit med idag och visat oss lite en sån här lättare sträcka då. Ja, men tack så jättemycket för att vara med och hoppas att vi har hjälpt någon här. Ja, förhoppningsvis har det varit så. Om ni har tyckt att det här varit intressant eller roligt så får ni jättegärna ge en tumme upp. Och följ gärna kanalen ifall ni inte vill missa nästa veckas trevliga avsnitt. Så ses vi då. Ha det så bra. Hej! Hej!